That's going to get pushed off into the Skylanders Imaginators. Yeah. Place for about up. Bang, imagine. Bang, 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 install a troll. Sounds fixer. Should I fix it, you kid? Acceptera, men... Så drygt. Drygt. Jag går bara igenom den här, bang. Jaha, så. Den hinner... Sitta den... M4 som var i Super Chargers. Okej, Stealth Elf. Upp till bevis. Försök hänga med om du kan. Lite för kaxig, Spyro. Jag har en ny strategi den här gången. Klara? Oj. Hur gjorde pop fiste? Haha, Spyro. Jag klurad. Jag skulle säga... Nya Spyro mot Spyro, Spyro. Biblioteket! Oj, han är inte... Vad är det? Vet inte. Men jag tvivlar på att det har något lånekort. Haha. Jag vet, alla vet ju att han inte har lånat kort. För varför skulle man säga att låna kort? Jag har lånat kort. Åh, där kommer Sensei. Okej, jag har spårat den där skumma boktjuven till den här minst lika skumma platsen. Mäster Ion sa att jag skulle hitta någon här som kan hjälpa mig stoppa honom. Glöm det, Spyro! Jag är helt oslagbar! Du är oslagbar.
sagt att vi kan höra varandra på så långt håll. Ja, därför är han skriker. Nå, var är den här Imaginaden som jag ska träffa? Åh gud, jag gillar den här. Det är bra här. Åh. Oh. Här. En skön krav kommer att ske där, showen. Och träna Imaginators. Göra dem starka som jag. Vad är detta? En hemlig teknik för ninjor? Oh ja! Ja, tack. Så. Välkommen, Skylander. Tack för att du kommer att hjälpa till. Ja. Vem vågar bli besegrad av mig? Yeah. Okej, jag börjar med Taekwondo Crow. Han kommer inte i skottpaketet, men han blir köpt. Jag har köpt den, så det kör jag med honom. Och nu ska jag byta till en Imaginator. Är det Legendary Starcast eller... Ja, vem den... Vad är henne han heter? Ljusninja. Det är Legendary Starcast. Den ska, han ska heta Legendary Starcast. Men... tydligen heter han ljus. Där, bang! Men jag ska ha pengar. Yeah! Bang! Min Imaginator mot den här. Bang! Döda dem på en gång. Hemlig tekniken tror jag att det är. Bang. Det måste man gå in. Imaginator-kistor innehåller tankemagi som kan användas för att skapa otroliga Imaginators. Se om du kan hitta ett sätt att sänka plattformen den står på. Ja. Så. Det låter om det är lite konstigt ut på skärmen. Jag ska försöka fixa det nu. Så. Får vi in den där som den. Schysst vapen! Och jo, jag lämnar den här nyckeln här. Tack, Spyro. Men alltså, vad dum den här kameran är. Det är så att det blir suddigt. Men då får ni ju ha sig då, tack vare den där kameran. Aj! Var kom det där från? La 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 la! Nej, jag skulle inte visa. Nu får ni väl se. Det är ambush. Han vill jag ha. Han är kung. Jaha, det där ledde bara ner dit. Jaha, vad är jag nu då? Jag vet inte vart jag ska, för jag har aldrig tagit den där förut. Så, det är ett pussel. Så vet jag. Pussel! Ska jag lösa nu? Bang! Goodbye! Bang! Yeah! Yeah! Come on! Destroy this! Fight! Eller menar jag, åk ner där! Bang! Nej, jag åkte ner där. Det dog jag. Ja! Yeah! Ja, vad gör jag?
Vad gick där? Se upp för stenarna! Ja, jag var inte på röra om eller hur man kan, men det... Daren säger att boxarklassen kan öppna detta andare. Ja, jag vet. Jag vill inte göra det. Önskat kick. Spöja. Yeah. Kung, legend, jag vill svara till. Känner du? Jag känner. Jag vet inte vart jag ska fatta det. Vad är det här då? Jaha, just det. Jag ska gå in här. Här har vi den, Skylander. Ingången till den superurtida platsen. Jag tror att jag inte tog det. Jag vill bara Spitfire, för han kunde gå jättefort. Då kan jag byta till Spit. Oj, vart är han då? Ja, där. Mitt i sitt fort. Där är han. Där är han. Lägg på ett korn. Du, folk gör det. Kanske man kunde förvirra kronofogden eller något sånt. Alltså, Spyro är konstigare Skylander. I Skylander än i än i Skylander, än i hans egna spel. Damn, fine. Sen säger det starkare här. Jaha. Men jag vet, det där ska bara Sensei slå på. Legenden väntar en Imagine Knight-kista vid änden av var och en av dessa vägar. Och så läste du på en av skyltarna förut. Ja. Ah. Vad skulle man göra här? Jag har ingen aning om hur folk tänkte. Men om du använder studsplattan för att träffa de svävande kloten kan vi fortsätta. Ja, just det. Svävande klot. Det var inte förut. Men. Så. Nej! Sluta gå av plattformarna. Nu har vi inte det där särskilt med kameran igen. Come on! Gör det här lite fort! Ah! Okej, okay, då avslutar vi här då. För att videon var så lång. Hej då!